Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag hos Max Liljefors, Lunds enda professor i konstvetenskap, än så länge. För ögonblicket. Du är ensam på spelplanen. Ensam här på täppan. Just precis nu. Ja. Alltså. Ja. Och idag vi väntar. Jag har många företrädare. Ja, precis. Och det kommer en ny senare. Ja, så ja. Får njuta av den här 100% strålkastarljuset. Ja, det kanske man kan göra. Och idag har vi varit på en av institutionerna här i Lund. Skissernas museum. Ett vackert, vackert museum som är nyrenoverat. Ja, just det. Det stämmer. Vad är det vi har sett där idag? Vi har vandrat runt och sett på de delar av samlingen som är uppe. Det finns ju mycket i Skissernas museum, i magasinen också, i arkivet. Skissernas museum är ju speciellt i och med att hela museet kretsar kring den konstnärliga skissen. Och genom skissen ska man följa konstverkets tillblivelse. Mm. Som ju var ett stort intresse för grundaren. En tidigare professor i konstvetenskap, Ragnar Josefsson. Mm. Som skrev en bok, Konstverkets födelse, om just detta. Och det var han som grundade? Ja, just det. På 30-talet? Ja. Och skisser, jag tänker som våra liv. Det som ligger tillbaka i tiden, det känns som skisser när man tänker tillbaka. Det är lite suddigt. Mm. Det har lett fram till det vi är idag. Det du är och det jag är. Mm. Är vi liksom som ett samtidskonstverk och vårt förflutna är skisser som har lett fram till vårt nu? Ungefär som ett verk. Mm. Men vi kanske också är, imorgon så är bara jag idag i så fall också skisser. Mm. Precis. Precis som de skisserna blir konstverk på något sätt som ställs ut. Ja. Det är stora monumentala saker. Det är Henry Moore bland annat. Till exempel, ja. Mm. Fantastiska former. Mm. Och du har lett in patienter som lider av Parkinson att möta och interagera med konsten. Ja, det stämmer. Vi har haft ett pågående projekt där vi har arbetat med en grupp Parkinson-patienter och där vi försöker ta fram sätt att närma sig konsten och ta till sig konsten på som inte är lika mycket centrerat kring att berätta en massa runt omkring konsten utan där vi går in och fokuserar på och försöker förstärka den rent sinnliga estetiska upplevelsen här och nu tillsammans med verket. Och de här de studerar från olika vinklar. Olika infallsvinklar. Vad är det som händer där i mötet? Ja, man kan säga lite enkelt att säga att vi jobbar med en slags trestegsmodell, ska man kunna säga. Första steget är att helt enkelt bli medveten om vad jag tittar på just nu. Och sen så försöka klä det i ord och berätta det för den som sitter bredvid dig. Och den personen kommer att berätta vad han eller hon ser för dig. Och då måste du ta in det. Vilket gör att liksom din uppmärksamhet ökar, din koncentration ökar ännu mer. Vilket leder till att upplevelsen fördjupas. Och det här som är fördjupning är det tredje steget. Och det leder tillbaka till det första steget på ny nivå. Nämligen medvetandegörandet av upplevelsen i den här fördjupade nivån. Mm. Och sen så att kunna dela det med någon annan. Så där är väldigt förenklat liksom den processen som vi jobbar med. Finns det en terapeutisk funktion också? För det här att dela saker gör att man liksom delar problem, man delar möjligheter. Det finns ett begrepp. Som mediciner använder ibland som heter enriched environments, vad ska vi kalla det, berikade miljöer så att säga. Mm. Och det är estetiska upplevelser kan utgöra en sådan berikad miljö eller den kan berika miljön. Och det kan ha effekter, det ser vi liksom här, en ökad vitalisering, engagemang, delaktighet. Man märker att det uppstår väldigt mycket glädje i de här situationerna och kommunikationen ökar. Och det finns
Det finns studier som visar på att den här typen av möten med konst kan minska, kan ha många olika hälsoeffekter. Färre läkarbesök, minskad medicinering och ökat välbefinnande på olika plan. Och vad har mötet gjort för dig i ditt liv? Mötet med konsten? Ja. Du har transformerat ditt liv. Du är uppfylld av det här 6 dagar i veckan. För den 7:e går du ut i skogen med en diktafon. Ja, formulerar dina tankar. Ja, lite grann så kan veckorna se ut. Jag upphör aldrig att vara fascinerad av människan som bildskapande varelse, skulle man kunna säga. Det omfattar inte bara konst, alltså, utan bilden har ju varit en följeslagare för människan väldigt länge. Det börjar i grottorna. Det börjar i grottorna, och det är inte alls säkert att de såg på sina bilder så som vi ser på konstverk idag, så att säga. Men man kan, om man jämför med skriven text, hur länge har vi haft den? Ja, 5-7 tusen år, någonting sådant. Bilderna har följt oss kanske 40 000, förmodligen ännu längre. Mm. 40 000 har förmodligen ännu längre tillbaka. Och man kan ju säga det att det är en slags spegel som människor håller upp mot världen för att förstå och tolka världen genom. Men därmed blir ju konsten också en slags spegel av människan själv och hennes sätt att förhålla sig till världen. Och det där har, tycker jag, är väldigt fascinerande. Alltså. Mm. Det är en dubbelbottning. Och det finns så många grottor som är upptäckta ännu. Ja, det stämmer. Vi vet inte när det hela började. Nej. Och just detta att bilder väntar på oss. Det är någonting unikt med bilden. Relativt många andra medier som är mer flyktiga. Vi pratade ju om det före vi satt oss när vi var på museet där. Att bildmediet är kanske den då uttrycksform av alla människans uttrycksformer. Den första som förblir efter att själva aktiviteten skaparen har upphört. Man tänker sig, grottmänniskorna kanske sjöng, de kanske skapade rytmer, kanske dansade. Men ingenting av det kan finnas kvar, därför att uttrycket försvinner när aktiviteten upphör. Men bilden lever kvar. Mm. Och har ju därmed lite grann sitt eget liv, när den väl har lämnat upphovsmannen, så att säga. Tänker ibland, vi pratade om det, Chauvet-grottan i södra Frankrike som upptäcktes 1994 med ju fantastiska hundratals djurmålningar. De första skapades av en grupp människor för kanske 36 000 år sedan. De försvann. 5 000 år senare kommer en ny grupp människor och upptäcker dem. Mm. Vad betyder den upptäckten för dem? Ja. Och sen så många, många, många tusen år efteråt, ja, så upptäcker vi dem igen. Så. Och det här, vad är ett konstverk? Det är en svår definition och kanske irrelevant på något sätt. Vad är en konstnär? När blir man konstnär? Mm. Är barnet en konstnär? Är det en självpåtagen titel? Är det samhället som ska definiera vem som är konstnär? För dig, när blir någonting ett konstverk och när blir någon en konstnär? Jag kan inte svara på den frågan på ett enkelt sätt. Alla de exemplen eller alternativen nu gav kan svara ja på, så att säga. Men det är det. Alltså, konst är ett ord med många hemliga rum, så att säga. Det kan betyda väldigt mycket. Josef Beuys sa att alla människor, varje människa är en konstnär. Josef Beuys, det var en tysk stor konstnär under 1900-talet. Samtidigt, och på ett sätt gäller... Vem som kallade snöflingorna för sitt verk? Ja, 1967, det var ett stort snöfall över Berlin. Han utnämnde snöfallet till sitt konstverk, ja. Det är sant. Men som man ser på konsten som liksom någon slags grundkärna av kreativitet, så är det nog, kan man säga, att det är allmänmänskligt och att vi alla är konstnärer i någon form. Samtidigt är konstvärlden kan vara en oerhört skiktad värld med liksom olika eliter och så vidare. Så att ja, vi har ett ord för många olika saker egentligen. De som är högerbildade kanske inte är så förtjust i att de som inte är utbildade kallar sig. Ska man komma med i konstnärens riksorganisation så måste man antingen ha en utbildning eller ha en track record av utställningar. Ja, så är det. Och det finns ganska goda skäl för det också. Att en
för att några ska kunna leva som konstnär, leva på sin konst, så krävs det också att inte allas konst är lika mycket värd, så att säga. Mm. Så. Det måste finnas men det krävs ju också en professionalism att verka som konstnär, särskilt om man pratar om offentliga konstverk. Så att säga. Som, den här lekfullheten som barnen visar. Mm. I skapandet, i lusten. Mm. Det är många som verkar förlora den längs vägen. Ja. Senare i livet. När vi blir vuxna liksom, och räkningarna kommer och sådär. Men vissa verkar hålla dem vid liv som Picasso till exempel. Som hela tiden upptäcker, nydanar sig. Och inte fastnar i liksom, några titlar eller epitet. Mm. Hur tror du man kan hålla den där kärnan vid liv inom livet? Jag tror inte att den försvinner. Jag tror att den ligger väldigt nära under ytan hos alla människor. Sen kan den kanske den kan ta sig uttryck också som man inte omedelbart känner igen som och konst. Mm. Så, kreativitet är en kan uttrycka sig genom i bilder men också i tankar och funderingar och förhållningssätt. Jag tror inte att någon människa förloras. Kan man förlora kreativiteten ur sikte? Så. Mm. Jag tror att den finns där. Mm. Och här i bokhyllan så hade du Sigmund Freuds drömtydning. Bland mycket annat. Ja. Drömmer du om bilder ibland? Följer du med dig in på natten? När jag själv drömmer? Ja. Ja, det händer. Ja, det gör det. Det gör det. Men det är någonting speciellt med mentala bilder. Alltså, tycker du inte, jag diskuterar det med min handledare ibland det här när man har inre mentala bilder eller när man kanske försöker minnas en dröm. På ett sätt är det en bild, men när man ska fokusera på detaljer så är de nästan omöjliga att få syn på. Så de beter sig inte riktigt som bilder, så att säga, ute. Ja. Det är enskilda pixlar som skapar något större man minns. Mm. Och din förfader, Liljefors, Bruno Liljefors. Mm. Ett stort namn i svensk konsthistoria som hänger på de flesta stora svenska museer. Mästare på måla harar och natur. Ja. Djur i flykt i snö. Ja. Säg några ord om honom. Han har inte lagt någon skugga över dig, för du är konstvetare nu. Men att verka i skuggan av stora mästare kanske har varit tuffare för dina... Jag tror att sånt kunde nog vara tyngre för tidigare generationer faktiskt. Jag vet inte, mitt intryck är bara att liksom allmänt överlag att det där inte är så betungat. Men jag har faktiskt haft ett rätt roligt möte med Bruno Liljefors precis nyligen. Därför att jag har ett forskningsprojekt som involverar en japansk avantgarddansform som heter Buto. Och så såg jag en Buto-föreställning i Stockholm för lite tag sedan som utspelade sig inne i Biologiska museet i Stockholm där man byggde på 1800-talet upp stora dioramor. Alltså det finns på Malmö museer där man har uppstoppade djur i artificiella miljöer och bakgrunderna där är målade av Bruno Liljefors, nämligen. Så att där såg jag liksom ett nytt avantgardverk, en japansk experimentell tradition förenas med den här nationalromantiska naturmåleriet av min farfars far. Och många andra historier, som Andersson, hans hem är ett öppet museum i Dalarna och Carl Larsson har ett öppet museum. Mm. Din farfars far, var verkade han någonstans? Han hade att leva på flera ställen, men han var ju framförallt i hans far var ju kruthandlare i Uppsala. Oj. Och i hans självbiografi Det vildas rike, delvis en självbiografi kan man kalla det, Det vildas rike, så om jag minns det rätt så berättar han hur hans farfar på sin ålders höst bara kommunicerade via omvärlden via
citat av Esaias Tegnér. Mm-hmm. Så när Bruno Liljefors som yngling, ung pojke, klagade över att han hade ett för svagt salongsgevär för att kunna skjuta kråkorna. Han ville ha ett starkare gevär, så svarade farfadern: tycks dig ditt svärd för kort, kliv då fienden nära. Jag tyckte det var roligt. De hade svar på tal, ja. De gamla mästarna. Mm. Och din pappa var yrkesverksam konstnär. Ja, just det. I Blekinge. Ja, hamnade i Blekinge till sist. Ja. Mm. Jag jobbade bland annat på Gustavsbergs porslinsfabrik i Stockholm. Mm. Och han målade porslin? Ja, han var keramiker, så han formgav. Jag var formgivare och keramiker. Mm. Hur var det att växa upp i en konstnärsfamilj? Måste påverka dig på något sätt eftersom du sitter här i, som Lunds enda konstprofessor? Ja, när jag tänker på det. Jo, det skapade nog en kärlek och fascination. Både inför skapandet generellt och en kärlek till bilderna. Ja. Och nu delar du skapandet med din 17-åriga dotter. Ja, vi har en liten ateljé i lägenheten där vi brukar sitta och måla på kvällarna. Det, mm. Det här är att dela upplevelser. Att skapa tillsammans. Mm. Vad gör det med oss som människor? Jag tänker på Goethe. Vad var det han sa? Utan absolut ensamhet kan ingenting skapas. Och det ligger någonting i det. Men samtidigt så, en av de saker som fascinerade Regina Josefsson då, som grundade Skissernas museum, var ju just det hur konstnären oundvikligen måste förhålla sig, jobba med traditionen. Det han har lärt sig, vad som tidigare har blivit gjort inom konsten. Och ur det dra ut och skapa någonting nytt utifrån en idé eller utifrån en situation där konst är egentligen, det är svårt att tänka sig konst icke delad, så att säga. Mm. Att inte bli delad på något sätt. Att bli glömd som de här grottorna och sen bli upptäckt igen. Ja, just det. Efter 30 000 år. Och du började som konstnär. Du överlevde som konstnär. Ja, jag jobbade som konstnär några år. Ja. Ja. Mm. Berätta. When we were young. Ja. Ja, nej, jag var djupt inne i skapandet. Men jag insåg ganska snart att det inte skulle bli mitt liv eller min slutgiltiga karriär, så att säga. När jag ser tillbaka på det nu så tycker jag att det var väldigt lärorikt. Dels för att man ser ju skapandet och bilder lite grann från det andra hållet om man jämfört med som konstvetare nu. Och det är en speciell typ av process också i forskning och skrivandet. Och så, det ligger ett kreativt moment där också, så att säga. Och faktiskt ett sätt att arbeta med skisser, tankeskisser också. Och så faktum är att om jag ska skriva en artikel eller när jag börjar utkast för en bok och så där, så jobbar jag väldigt mycket visuellt med teckningar och proportioner av hur de olika delarna liksom ska passa in. Så att, ja. Skillnaden är inte så himla stor faktiskt på alla sätt. Och din favoritkonstnär är Kandinsky från början. Nu vill jag bara säga, det var en av mina favoritkonstnärer. Men det kanske var den första favoritkonstnären jag hade, så att det ligger ju varmt om hjärtat. Som en första förälskelse. Ja. Kandinsky, den som skapar de första helt abstrakta verken. Ja. Lite omtvistat. Lite omtvistat, men ja. Mm. Säg några ord om honom. Vad som grep mig, det var uttryckskraften och expressiviteten i de å ena sidan otroligt dynamiska, nästan explosiva, men med fingertoppskänsla balanserade färgkompositionerna. Han skrev en bok som heter Om det andliga i konsten. Och det slår mig nu att eftersom
för nya forskningsprojekt som jag och Jane Svenningsson, professor i systematisk teologi, precis har startat igång, handlar just om beröringspunkten mellan estetik och andliga upplevelser. Estetiska upplevelser och andliga upplevelser. Så slår det mig nu när vi pratar om den här linjen från Kandinsky om det andliga i konsten till den forskning som jag faktiskt håller på att inleda nu. Du ska till några dominikaner-munkar. Ja, det är bara, jag ska hålla ett litet föredrag där om i övermorgon är det väl. Ja. Kanske Kandinsky kommer in i det. Det kan tänkas. Jag vet att Tizian kommer in och Giorgione kommer in. Då har du läst in den nu på Tizian liksom. Det är att dyka rakt in i... Ja, alltså Tizian är ju, vad kan jag säga, välbekant sedan mina studentår då, i och med att han är en sån stor gestalt i konsthistorien. Men det är en särskild tavla, målning som jag ska prata om, som avbildar en myt ur Ovidius metamorfosen när Apollo flår, det är ett grym bild, flår levande satyren Marsyas. Marsyas hade utmanat Apollo på en musikduell. Han spelade på sin panflöjt, ja. Apollo på sin lyra. Marsyas förlorade och som straff så blir han flådd. Och det finns en filosof, Iris Murdoch, som har ett resonemang kring den här tavlan som mitt föredrag delvis ska bygga på. Mm. Och det här med analyser av konst, det är lite som med vin. Vissa de doftar och tar en klunk och så känner man inte så mycket mer. Och läser man sedan en vinrecension så är det liksom tusen nyanser och smakkombinationer. Såk med verk. Konstverk. Om man tar en konstvetare som ska berätta om ett verk så kan det leda långt bort i tankegångarna. Det är sant. Och konsten är som en skola för ens blick att se på konst. Och det är förstås alltid en kombination av... Man kan säga att en konstvet, alla människor, man kan få tänka på det som konstvetare, har tre källor till kunskap om konst. Dels är det vi läser i böcker och det vi läser, hittar i arkiv och det vi hör konstnärer berätta om den levande konstnär. Och sen är det vi ser med våra ögon, våra andra källor till kunskap, eller ser med våra ögon eller upplever med våra sinnen. Och den tredje källan är väl i så fall vår egen föreställningskraft, vår egen förmåga att föra samman de här sakerna och nå längre i analys och i ibland även fantasi. Mm. Saken, för att det är ju en skillnad i tolkning av konstverk, och det gäller ju inte bara bildkonstverk då, men i bred märkelse, är ju alltid ett experimentellt inslag. Och vetenskapliga experiment är ju sådana att de ska ju gå att upprepa. Där ligger liksom en sån grundläggande kvalitet. Men det är bara delvis sant kring tolkningar av konstverk. Va? Man kan upprepa vissa metoder, men det måste alltid finnas det här prövandet av det nya i det också, så att säga. Så det evidensbaserade är lite mer svårartat ibland? Det kan vara lite mer svårartat, ja. Och du har närmat dig många olika andra vetenskapsgrenar i spännande samarbeten. Du har jobbat med medicin, att se på, gå in i kroppen och titta inåt. Ja, det är sant. Jag har haft ett projekt som har handlat om medicinska visualiseringar. Alltså olika teknologier för att skapa bilder av människokroppens inre, de minsta beståndsdelarna så att säga. Alltså vad som händer in i hjärnan, in i cellerna och sådär. Och hur de här bilderna förändrar vår förståelse av människokroppen. Och dels hur vetenskapsmän, alltså medicinare och biomedicinare själva använder sig av de här teknikerna, men också vad de här bilderna innebär när de hamnar ute i samhället, sprids ut i kulturen utanför laboratorierna, så att säga. Och då har jag arbetat ganska nära med medicinare och även i det här Parkinson-projektet som jag nämnde tidigare. Och
jag träffade en professor i astronomi där man tittar på supernovor och skapar bilder av det, och en professor i kärlforskning där man går in och liksom förstorar upp och tittar in även i cellerna. Yeah. Och man kan se vissa likheter däremellan, och då hade du skrivit om. Ja, det stämmer. Den är precis, den ska komma i tryck vilken dag som helst nu faktiskt. Ja. Det är en antologi som en forskargrupp har gett ut då, som jag är med i. Men jag skriver just om likheten mellan astronomiska bilder och biomedicinska bilder. Och det är en estetisk likhet som inte är slumpartad, så att säga. För att de här bilderna ser ju inte ut som de gör av sig själva, utan de ges ju ett utseende genom olika datorprogram till exempel. Och det finns till och med en skrift bland annat som astronomer har skrivit om precis hur man ska utforma astronomiska bilder för att de ska tilltala estetiskt en bredare publik, så att säga. Ja. Ja. För det märkliga med det här är att vi ser ju med blotta ögat varken det som då är långt in i himlavalvet eller det som är djupt in i kroppen. Ja, och det finns en intressant, därför att på 1500-talet när anatomin tog form som vetenskap, alltså med vetenskap menar att man faktiskt började, ja, man dissekerade lik och studerade hur de faktiskt såg ut. Då var det en särskild metafor som är väldigt vanlig för människokroppen, och var att man beskrev det som ett landskap eller som en kontinent. Alltså man såg världen runt omkring sig, den stora världen så att säga, utanför, och så betraktade man den öppnade människokroppen på samma vis. På ett sätt gör man samma sak nu med de här biomedicinska bilderna. Det är bara det att metafriken blir så mycket spännande vid mycket större avstånd. Man har de här små mikroskopiska delarna av människokroppen som man visuellt liknar då vid kosmos. Mm. Inte vid jordiska territorier och landskap, utan med rymden. Och det är lite fascinerande tycker jag att det mikroskopiska jämförs då eller blir likt på en makronivå. Och sen har du samarbete med en professor i juridik, ja, och rättsvetenskap. Mm. Om att konsten eller lagen, vilket som står över varandra liksom. Ja, precis. Jag har skrivit lite grann om hur om när konst och lag kommer i konflikt med varandra. Mm. Och i vår tid är inte det så sällan då, för att ingen vill erkänna den andras överhöghet så att säga. Och ofta kan man också känna att det finns ett drag av populism i det där. Att bli kändis liksom, att slå igenom. Att man kan, du menar, de gör det att för göra karriär genom en skandal så att säga, tänker du på. Ja. Mm. Konstnärer kan nog ha stark medvetenhet om den potentialen så att säga. Men jag har inte, alltså jag skriver bara om saker som intresserar mig. Mm. Och det är inte så, jag skulle Berätta om några av de här. Vi hade en kvinna som simulerade självmord. Ja, Anna Odell, ja. Det var ju ett väldigt uppmärksammat verk och hela händelsen där. Ja. Som gick till rättegång också. Mm. Och läser man rättegångsprotokollen så kan man säga, alltså, väldigt intressant hur lagens representanter har lite grann har fått kämpa med att avgöra vilka av Anna Odells handlingar som var konst, alltså inte verklighet, och vilka som var verkliga gärningar, till exempel hennes motstånd mot polisen när hon skulle omhändertas, till exempel att hon sparkade och spottade omkring sig. För vissa handlingar där så blev hon liksom, dömdes hon inte, för andra så blev hon dömd. Och i de här patronerna kan man liksom lysa det igenom lagens svårigheter att avgöra de här frågorna. Mm. Det har fascinerat mig, de sådana exempel på där lag och konst liksom konkurrerar om tolkningsföreträde. Sen i dig så är inte bara konsten någonting som är liksom elitistiskt som vi gör när alla andra behov är tillfredsställda. Utan det är någonting som är en del av de andra disciplinerna i samhället så att säga. Mm. Man kan säga, ett sätt att säga det som konstvetare då, det är ju att, eller konsthistoriker, det är, man hör ju på namnet, va? Konsthistoriker, först kommer konsten, sen kommer konsthistoriker eller konstvetare och liksom följer efter och tittar vart konsten går. Och tro mig, det finns inget
fält av mänsklig verksamhet och aktivitet som konsten inte ger sig in på och granska, problematisera, ställa frågor kring och så vidare. Och som konstvetare måste man ju vara beredd att ge sig in i de fälten också då, alltså på olika sätt. Och det är därför som mycket av de här samarbeten med andra discipliner är så spännande. Mm. Så att konsten idag kanske har en större relevans liksom än bara på museum och i konsthistorieböcker. Det är en del av varje samhällsgren, så att säga. Ja, konsten öppnar fönster och in i snart nog varje mänsklig aktivitet eller varje del av den mänskliga samhället och kulturen, ja, det ska jag säga. Och ditt eget doktorandprojekt, det gick in i förintelsen. Ja, när jag själv var grön, det stämmer. Jag såg på hur efter kriget, men från genom bilder och genom konst, försökte behandla och förstå den här fasansfulla erfarenheten som förintelsen innebar. Och hur olika konstnärer då skildrade andra världskrigets skeenden och de bilder då som togs precis efter amerikanerna och ryssarna kom in där i lägren. Ja, och även britterna. Det under våren 1945, precis när de här koncentrationslägerna befriades, så cirkulerade, så spreds ju fotografierna av massgravarna och de utsvultna fångarna i pressen, men också som journalfilmer, det var liksom som nyhetsfilmer så att säga på biograferna, som en löpeld. Och det var ju en oerhörd chock, fast många visste eller hade läst rapporter och det fanns rykten, så där de här bilderna var av ett slag, man fick se dem med sina ögon, det var en slags bilder som ingen någonsin hade sett förut, och där man var stor förvirring om hur man journalistiskt skulle rama in det här, vad man skulle skriva. Så att man säger att själva journalistiken nästan förändras när den står bredvid de här bilderna, att journalisten säger, jag har inga ord, det finns inget sätt jag kan beskriva detta, så att säga. Och sen efteråt, så, eller strax efteråt, samma år, så börjar konstnärer då arbeta utifrån de här fotografierna. Man kan följa enskilda bilder, hur de förändras i det konstnärliga arbetet på olika sätt. Kanske beroende efter konstnärens temperament. Det kan vara liksom ett uttryck för fasan eller en slags estetisering, att försöka se och eller skapa någon slags meningsfullhet kring det här. Så det var en del av mitt avhandlingsprojekt. Ja. Och där blir då liksom olika konstnärer skiljer samma sak, och det blir en slags terapi i det. Att liksom att kunna arbeta med minnet. Ja. Terapi, katarsis, sorgarbete, man kan säga det är många olika infallsvinklar där, och det är förstås, det kan fungera för ett sätt för konstnären så att säga, men det kan också skapa en slags modell för hur andra konstnärer och kulturen i övrigt liksom ska förhålla sig till det här, till de här händelserna. Och hur människor kan möta det med olika infallsvinklar. Ja. Och öppna ett samtal kring det. Ja. För det är det konsten gör. Vi kan samtala kring. Vi går till ett museum med vår familj kanske. Eller med en vän. Och det öppnar upp. Konsten är ett underbart interface mellan människor. Min första dejt med min älskade fru och femårsmamma nu. Då gick vi på Luciana. Se bara hur bra det gick. Exakt. Och det är just att man kan stå tyst inför någonting och man kan samtala kring någonting. Men, och där ligger någonting, alltså, man kan mötas på många sätt såklart. Men det, om konsten har någon kvalitet just i det här avseendet, det är att i det estetiska betraktandet, konstnären Iris Murdoch, en irländsk filosof, har uttryckt det som att jagets murar faller. Alltså att man på något vis öppnar upp någonting som annars kanske innesluter en, idéer om hur saker är, idéer om vem man själv är så att säga, vad man kan och så vidare. Och
ja, öppna sig för någonting okänt. Och det är väldigt bra början också för en dialog med människor. Mm. Så att det är någonting som man kan och ska lära sig. Och nu tog jag mina barn på Luciano Dora Abrahamovic, som är en av samtidens affischnamn. Mm. Och då var det lite mer, man fick hålla för ögonen här och där på barnen. Men, och sen lyssnade jag på hennes biografi om hennes liv. Mm. Och hur livet då liksom transformerades in i konsten och tvärsom liksom. Mm. Vilka tror du kommer bli ihågkomna från vår samtid? Vilka är de stora affischnamnen idag? Det finns Jeff Koons som gör glada ballonghundar i aluminium. Och det finns många sådana här. Vilka tror du är morgondagens ledstjärnor? Ja. Jag tänker inte göra några prognoser för konstnärens karriär. Det är alldeles för lätt att ha fel. Men jag är ganska övertygad om jag håller på att skriva, eller jag följer en konstnär just nu, en ung kvinnlig konstnär som heter Caroline Lundblad, en butodansare, eller butoperformancekonstnär. Jag tror det är en lysande stjärna. Mm. Det har blivit måleriet, det försvann ett tag, det blev omodernt, otrendigt. Och pratar man med de som jobbar inom konstscenen så har det varit lite komilfå liksom att vara målare. Men det har återvänt på kort tid liksom. Mm. Precis som det verkar återvänt där vi ska bara självhushåll och det är liksom det gamla blir modernt igen på en vis. Postmodernismen gör oss till traditionalister i någon mening. Hur ser du på måleriets framtid? Jag tror också det är en ljus framtid. Alltså det, samtidskonstscenen är ju en bransch som man kan säga. Där det handlar väldigt mycket om att snabbt ersätta det som nyss har varit. Och man är på jakt efter stjärnskott så att säga. Och så vidare. Så det ligger i den branschens natur lite grann att saker ska bli dödförklarade. För att det ska komma någonting nytt så att säga. Men man tar av sig de här som är lite kortsiktiga glasögonen så att måleriet har aldrig försvunnit. Jag menar, måleriet började i grottorna. Jag har väldigt svårt att tänka mig framtiden. Människan inte kommer att måla i en eller annan mening. Mm. Och måleriet just det är förlängning av kroppen. Ja, just det. Det är kroppen som skapar någonting. Precis, den hand. Exakt, det krävs ju samarbete mellan någonting inuti, en idé, en vision, en känsla, någonting, ögat och handen. En grundläggande process verkligen. När människan började göra det var en sån avgörande steg liksom, i människans utveckling. Så att att aldrig kommer att överge det. Unga människor idag nu som vill in och läsa konstvetenskap. Mm. Vad kan ni ge dem för råd? Vad kan ni ge dem för tips? Ja, de är jättevälkomna. Ja. Ja. Mitt första råd är studera. Ta tiden. Följ intuitionen när det gäller att söka sig fram i, liksom till vad som intresserar en. Och, för det är en oerhört rik värld. Alltså, som sagt, ingen facett av det mänskliga är lämnad utanför. Om man sen vill vidare ännu längre in i mysticismen, konstvetenskapen. Om man vill doktorera, vad kan ni ge för tips där? Ja, det är ju, nu för tiden är det rätt ont om doktorandtjänster i Sverige och utomlands också. Så att säga. Så det är ganska stor konkurrens om doktorandtjänster. Så att när man har tagit sin mastersexamen eller magisterexamen så får man, det är sällan man kan gå direkt in på en doktorandtjänst.
Utan man får ju ofta vänta ett par år innan det blir kanske inte ens tillgängligt en tjänst som man kan söka. Och det ser vi på de doktorander som vi har är ju väldigt, har man väldigt stark motivation och drift så att säga. Så att, ja. Men man kan ju, under den väntetiden så har man ju förhoppningsvis möjlighet att göra saker som kan meritera sig för en doktorandtjänst. Till exempel att skriva kanske artiklar eller katalogesser eller så för konstinstitutioner, alltså för museer och konsthallar. Och så. Vi har många av våra studenter arbetar på konstmuseer och konsthallar. Mm. Om man ska överleva som konstnär då? Mm. Det lyckas ju själv ett tag här med det. Ja, ja, ja. Hur, det är tuffare. Det är tuffare, det är ännu tuffare. Ja. Vad tror du då? För det har efterfrågan på verk liksom, i hemmen. På 70-talet då hängde det konstverk överallt på murriga väggar. Och nu så är det mycket fotografier, det är renare, det är mer glas, fönster och så här. Mm. Hur kan man överleva som konstnär? Jag sitter inte inne med något, ingen magisk formel, något magisk formel där faktiskt. Alltså, det är nog mycket envishet som gäller och tilltro till sig själv och vilja och i ögonblick av självtvivel ha envisheten att övervinna det. Mm. Och det andra är väl att också inte isolera sig utan vara en del av sammanhang där konstnärer och gallerister och så finns. De decennier som nu ligger framför dig då som professor, har du något drömprojekt? Det som blir ditt magnum opus. Vad hade drömprojektet varit? Det är det projektet som jag startat nu precis i höst. Som handlar om släktskapet mellan andliga erfarenheter och estetiska erfarenheter. Inom ramen för ett ganska sekulariserat samhälle. För det här är två genuint, djupt, mänskliga erfarenheter som på ett sätt existerar väldigt skilda från varandra. Men som man intuitivt kan känna har också väldigt mycket med varandra att göra. Jag tror att vi behöver luckra upp själva motsatsställningen mellan att vara religiös eller icke-religiös, sekulariserad, religiös, ateistisk. Och så det här projektet som Jane Svenningsson, professor i systematisk teologi, ja, som vi precis håller på att starta upp, ska försöka se på själva erfarenheten från ett fenomenologiskt perspektiv bortanför de här kategoriseringarna av människor. Det är det jag bränner väldigt. Har du haft någon andlig upplevelse själv? Ja, jag betraktar mig själv som en andlig person. Jag växte upp i en familj med två religiösa traditioner sida vid sida så att säga. Så att det har funnits sen med mig sedan barnsbenen sida vid sida med konsten. Mm. Mm. När det bästa möts? Förlåt, när? När det bästa möts, både konst och andlighet. Ja, precis. Det är två vackra saker. Ja. Och det har ju varit ett bärande tema genom konsthistorien, just andlighet. Ja, på olika sätt, ja. Och kyrkan har liksom varit en skådeplats och en beställare av oerhört mycket konst. Så är det, ja. Inte lika mycket numera. Nej. De köper inte så mycket konst. Men just domkyrkan i Lund här, där är man ju ganska driven med att liksom samarbeta med konstnärer och ha tillfälliga utställningar och projekt som kretsar kring dans och bildkonst och sådant. Mm. Så att det finns fortfarande. Kanske man kan få en plats i strålkastarljuset där. Kan tänkas. Max, lycka till. Tack så mycket. Tack. En vacker dag i museum. Ja, tack. Tack.